33,25 eller 53,27. Tabellen visar Julias resultat när hon spelade minigolf, vilket genomsnittsmått typer det median eller medelvärde ger störst antal slag per bana. Så jag tittar först typvärde. Är lika med. Typvärde är den som är poppis. Så om vi kan göra så här. Det finns 4 stycken slag per bana. Den här. Kanske jag ska inte använda den. Färgen. Den här för den. Och det finns 5 stycken tvåor. 5 banor med 2 slag per bana. Och 4 stycken treor. Tre stycken fyror. Och 2 stycken femor. Om man tittar på den som är mest, då pratar vi om bara de som är 2 då slag per bana. Den här som är mest. Jag hoppas att ni ser det. Jag ska bara göra det tjockare så att ni ser det. Den här som är mest. Då är det vår typvärde. Ska vi titta på medianen då? Medianen är, om vi räknar allting, så har vi 4 plus 5 plus 4 plus 3 plus 5. Så har vi 5 plus 5, 10. Och då har vi 18. Dividera med 2. Så har vi 9 då i mitten egentligen. Men det är 9,5 egentligen. Vi ska kolla. Så har vi, om jag bara kryssar den här. Så ser vi att det finns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så den här två. De här två. Så medianen är emellan 2 och 3. Så medianen är mellan 2 och 3. Så adderar man det. Sen dividerar man med 2. Så får vi 2,5 slag per bana. Så om det är mellan 2 tal så adderar man den. Dividerar med 2. Okej? Som vi har sett här. Här. Mellan de två. Okej? Då tar vi medelvärde. Så om vi adderar allt den här nu då, då är det 4. Adderar vi allt den här, då är det 10. Den här blir 12. Och den här blir 12 igen. Den här blir 10. Så har vi 10 plus 10, då har vi 20. Plus 24 plus 4, då blir det 48. Så har vi 48. Dividerat med, hur många är det? Det har vi där. 18. Så jag 48 dividerat med 18. Så får vi cirka 2,67 slag per bana. Eller 2,7. Och i svarna då? Vilken som ger den högsta, då är det medelvärde. Så,